Jag heter Josefin Milton. Utifrån ett professionellt perspektiv så är jag delägare på Villa Anna. Jag jobbar som vice vd, men det är ett litet hotell så att man är involverad i så otroligt många delar här på Villa Anna. Det finns många besöksanledningar. Man kan komma in bara på ett glas i vår loungebar. Och sen så har vi restaurangupplevelsen på kvällarna. Vi har ju en stor festlokal, så att när den bokas upp, då är ju vår kapacitet full. Så det är ju en väldigt stor exklusivitet när man bokar här. Men alla miljöer är väldigt flexibla, så att vi kan ju anpassa ut efter vad det är för typ av arrangemang vi har. Det är så härligt fint läge och fint på alla sätt och vis.